Hejsan och välkommen till parlamentet. Och ikväll så har vi en helt rykande färsk rekryt, nämligen Adam Berg. Hur känns det, Adam? Jo då, ja. Jag känner mig som en hissförare. Det går fram och tillbaks. Nej, jag är upp och ner. Upp och ner, ja. Kalas. Vi går direkt till vår ena kunskapsson som heter Det är klart man hänger med. Och det har hänt en himla massa skit i veckan. Därför ska vi se vad blåpartiet kan om just politik. Vem var statsminister i Sverige mellan 1946 och 1969? Tage Erlander. Ja. Ja, det är faktiskt... Ja, jo, jo, absolut. Det är rätt. Det var inte så många som... Eller... Det är rätt. Får gärna vara kul också. Det får gärna vara... Ja, vi kör. Ja, vi kör, ja. Till vilket parti tillhör Åsa Romson? Miljöpartiet. Jo, det är absolut. Men vad är det som är inte riktigt så här? Det är rätt. Alltså, kan vi bryta lite grann? Adam, alltså det är ett underhållningsprogram, va? Så att, alltså, yes. När du ska säga det här så är det viktigt att du liksom hittar på någonting. Att det, men jag sa det ju på ett underhållande sätt. Men feedline punchline, förstår du, skämt? Ja, men alltså det räcker inte med att du säger det på ett underhållande sätt. Du ska säga ett roligt svar. Det är liksom hela grejen. Aha. Så du kan inte säga så här, Miljöpartiet. Du måste säga liksom, säga något annat. Men det är ju med Miljöpartiet. Jo, det är rätt. Okej. Okay. Vi tar det. Måns. Ja. Är du med mig? Yes. Om vilken minister handlar den så kallade Toblerone-affären om? Jag tror det är Göran Persson. Fan, ät allt det som är... Jag gillar smör. Det är fel. Det är Mona Sahlin. Ja, det är Mona Sahlin. Ja, det är inte Göran Persson. Nej, det är det inte. Men det är för fan inte kul. Det är inte kul det du gör. Nej, men det är rätt. Ja, men det är Mona Sahlin. Kan vi byta här nu? Adam. Ja. Vi har inte gjort så här förut. Men alltså, Adam, jag är ledsen att behöva sticka håll på den här bubblan. Så, men du måste faktiskt lämna oss. Det går inte. Men stick nu för fan. Vi har redan ringt en taxi till här. Nu får du... Vi gjorde det faktiskt av första svaret. Så du får ringa. Du får gå här nu. Jag har alltid velat vara med här. Ja, det är många som vill det alltså. Men det är tufft. Jag är ledsen alltså. Måns. Jag tror inte du får någon sympati nu. Nej. Nej, jag är ledsen. Men du, vi hörs. Okej. Okay. Då är det tips från coachen med Måns Möller.